Justin Hansen till vinna 2-1 av FC Sorøy i det. Det dörsligt som du nökte vi? Ja, själva det nökte vi vinna. Men spelar var inte gott det men vi är för ett 3 mot Sion. Visst att det för våra svärst möter FC Sorøy kört lite ner så på sig. Tar det sprättar fast i och vi skulle simpelthen bära vinna det stund och han var inte väl spaltor och men det vill jag glad vi skulle ha trust det och ta öde glad för. Ja, då säger det visst att det blev så här så att så att det snut lavera länge låter det stund var det en distans sin tungra för i land. Ja, det var bestämt. För 8-0 halvårs någon och skulle bara hålla det och rena folk mat rätt och kött. Så fick vi så mycket har sett några här men så downa vi nog så nej kanske ska ju spela sin krafton till middagen. Jag vet inte men så gör de straff i lätt en andra räcka och det gör det syns svårt för jag själv men jag vet inte om tar själva trycka på det. Tar kan köra här ska att det. Själv om tar här en 5 minuter rätt så. Nej, vi klarar det och det är väl nöjda vi. Ja, det kände sig i den här och såna kvadister där har en så nog ångade över vunnit i landskapet i bästa dalten. Hur ser känslan när stand där och vad vill jag sätta med ett samtidigt som det kör på stiga kontot. Ja, alltså det är kött kan vägen. Vi började förra när vi att få ett steg. Och ta lika som man vann någon gång dist och hej körde trunna på att vinna men nu är det börja vinna nu hållta vi kunde vinna kvar för och ta färdas efter kvar för och ta räna vet skalt om man vet att man får nog för att ha på en ratter men så lunch som då går så nöjda vi det och jag gör det sen efter det. Ja, nästa det sorterar Mikkel mot Witchinge och så skulle det också spela mot HP kommande vikskifte. Och nog så hörs grama man säga. Jo, det är det men släppa från vänja och det är kärn det.